Den mäter hur alltså i en konversation hur många kvinnor och män som pratar och vem som pratar mest. Tja! Hej! Hej, hej! Jättesnygg! Snygg färg! Jag vet! Manlig! Precis, ja, det är min färg. Det är klart, mina röda knappar. Nej, det är svarta knappar. Skitsamma, det funkar ändå. Nej, men den mäter lite här hur vi snackar. Såklart, när jag kommer med sån här cykel så tittar ni ändå på mig. Det är för det är någonting med mig och min karisma som gör att man liksom... Man gärna vill vara med mig. Motstånd. Om jag skulle lägga orden i din mun skulle jag säga så här, jag vet att du skulle vilja vara i min karisma. Alltså med sån här plastboll man kan omslutas av fast utan plast. Ja, precis. Är det många som säger det? Nej, det är mer jag som säger det just här och nu. Men det var en tankebild för att det är så jag tror det funkar. Alltså, det är jättehärligt för mig. Alltså, tänk att känna att alla vill vara med. Är du här själv eller har du Ja, precis. Nej, men jag har precis. Nej, inte här. Nej, jag har massa kompisar. Ja, men precis. Ja, det kanske hade varit.